världens bäst bevarade hemlighet. För monstren finns mitt ibland oss just nu och gömmer sig. Men vi är inte som ni tror. Vi är faktiskt rätt så lika er. Med vissa olikheter. Men vi är verkligen inte farliga. Vi gillar mer att vara vänner. Hej och välkomna till Monster High. Alla är inbjudna.